närings- och innovationsminister Mikael Damberg. Hjärtligt välkommen hit. Tack. Välkommen Mikael. Du är ju ansvarig för områdena innovation och näringspolitik. Men du är också ansvarig för den statligt ägda bolagsportföljen. Nästan alla bolag. Nästan alla, okej. Okay. Mm. Om jag säger att du är ansvarig för 49 hel- och delägda bolag så stämmer inte det riktigt. Jo, jag är ansvarig för ägarpolicyn och hur vi jobbar med dem. Men sen är inte jag formellt ansvarig för precis alla bolag, men de flesta. En stor del. Inklusive SP. Precis, de här 49 bolagen, tillsammans så sysselsätter de 163 000 människor. Mm. En stor del, tänker jag. Lite stort. En stor portfölj. Ja, det är stora värden både för de som är anställda, men vi talar ofta om de stora ägarfamiljerna, Investor eller affärsvärlden och så. Men det faktum är att den statliga portföljen är ju större än så. Och vi drivs ju av en vilja att vara långsiktiga aktörer, bygga värde över tid, men också ta hållbarhetsfrågorna på väldigt stort ansvar. Därför vi ser att det här är någonting vi förvaltar. Regeringen förvaltar det här på uppdrag av svenska medborgare, så det ställs högre krav på statligt ägda bolag än andra bolag. Och så ska det vara. Det är inget konstigt med det. Men då måste vi också vara långsiktiga men också ansvarsfulla i vårt arbete. Precis. Du har ett par bilder, vet jag Mikael, som du vill visa. Jag ska hämta dig. Klicka den. Ja. Där. Och det är den Tack. Gröna. Yes. Ja, men jag har fått 10 minuter på mig. Och göra en liten övergripande inflygning. Men först skulle jag säga att det är väldigt kul att vara här. Inte bara för resultatet som vi kan vara stolta över att medarbetare och ledning har lyckats skrapa ihop. För att det är ju bara en bild av verksamheten som visar någonting fundamentalt ännu viktigare skulle jag säga. Att det är fler som åker tåg nu. Nästan 1 miljon människor fler tar tåget till och från jobbet eller på semestern eller vad det nu kan vara. Det här är otroligt viktigt i ett hållbart samhällsbygge som vi har bestämt oss för att genomföra ett skifte från ett fossilberoende samhälle till ett fossilfritt samhälle, så kommer ju transportsektorn att spela en helt avgörande roll för att klara den omställningen. Och att SJ nu är så pass starka som man levererar ett så här starkt resultat, det innebär ju också att man kan vara mycket starkare på investeringssidan av sitt arbete. Det kommer säkert diskuteras vidare här efter mig, men jag är också stolt över de investeringsplaner ni har presenterat. Renoveringen av nattåget, upprustningen, fortsatta upprustningen av X2000-tågen. Men också ytterligare investeringar i bättre och mer fungerande tåg för framtiden. En modernisering av tågparken som gör att ännu fler medborgare kommer att kunna välja att ta tåget istället. Som är viktigt både för klimatet men också för utvecklingen i Sverige. Så jag som närings- och innovationsminister, jag kan tala om det, är stolt över SJ. Men det är också intressant att fundera över som ägarminister resultatet men också investeringarna. Men om man tar ett steg till och så tittar man på Sverige på en sån här jordglob längst upp i norra Europa. Så är det ju så att de här frågorna som vi talar om idag, transporter, infrastruktur, är ju en av förutsättningarna för varför Sverige har blivit ett så framgångsrik nation i den globala ekonomin. Framväxten av Sverige som nation, hur vi knöt samman, inte minst med järnvägen, men också hur vi fortsatte att vara ett modernt industriland, har ju hängt samman mycket med de investeringar vi har gjort i infrastruktur över tid. Och det är en ganska imponerande resa som inte minst SJ har bidragit med att transformera Sverige. Var det 160 år sedan första tåget rullade ut från Göteborgs central. Och idag så tror jag ni har 1100 avgångar per dag. 275 stationer, inte bara i Sverige utan i Skandinavien. Och det säger väl någonting om att utvecklingen av infrastruktur, näringsliv, hur vi knyter ihop städer och samhällen, hänger också ihop med Sveriges utveckling och välstånd över tid. Om man då funderar på, zoomar ut ännu längre, så kan man säga att i den här tiden så är det en ganska orolig tid vi lever i. Vi har stora omvärldshändelser säkerhetspolitiskt med Ryssland inte så långt från oss. Vi hade ett presidentval i USA där Trump blev vald, där det inte är lika förutsägbart längre vad USA väljer för linje och vad politiken är på viktiga områden framöver. Vi hade ett val i Storbritannien, en folkomröstning som ledde till att Storbritannien nu har lämnat in ansökan om att lämna EU. Det var ju inte så många som hade trott eller spott det bara för något år sedan att det skulle hända i vårt Europa.
Och det här påverkar, tror jag, en känsla av otrygghet hos människor. Vi hade också det fruktansvärda terrorattentatet i Stockholm bara för ett par veckor sedan. Som, vi visste ju att det här kunde inträffa i Sverige, och nu har det hänt också med dödlig utgång i hjärtat av vår huvudstad. Så att trygghetsfrågorna och osäkerheten är större runt omkring oss i den här tiden. Och då tror jag det är otroligt viktigt att vi måste bestämma oss för i Sverige. Vad är det vi vill vara? Hur vill vi möta den här tiden? Och hur kan vi bli starkare framöver? Jag menar ju att en del av de erfarenheter som har dragits av valet i Storbritannien, i USA, också handlar om hur vi håller ihop samhället. Hur alla människor känner delaktiga i de framgångar som landet som helhet har. Om inkomstklyftorna drar isär för mycket, så riskerar vi att få motmänniskor som röstar emot och vill sluta sig inåt. Jag tror att det är en farlig utveckling på sikt också för svensk näringsliv och vår konkurrenskraft. Jag brukar visa en bild på en Volvo. Idag gör jag inte det. Jag visar ett SJ-tåg istället. För nu går ju faktiskt svensk ekonomi som tåget i den rätta bemärkelsen att det rullar på väldigt bra. Och då kan man säga det är väl lite tur att vi har högkonjunktur och bra drag i ekonomin. Och att det har skapats 150 000 jobb sedan valet, 96 000 i privata företag. Men det intressanta är att svensk tillväxt sticker ut i jämförelse med andra länder. Det sticker ut i jämförelse med våra konkurrentländer som Storbritannien, Tyskland, Holland, USA. Vi är tillväxtledande i Norden som land. Och det som är intressant med tillväxt, jag vill bara ta ett ord om det. Det är att historiskt sett de senaste åren så har tillväxten drivits ganska mycket av att vi blir fler medborgare. Vi konsumerar och köper saker och ting och så. Och så blir tillväxten lite högre. Men det som har hänt på senaste år är att exporten bidrar till tillväxten på tydligare sätt än tidigare. Men framförallt att investeringarna drar svensk tillväxt på ett nytt sätt. Och det är framförallt bostadsinvesteringarna. Återigen finns det en väldigt tydlig koppling till planer på infrastruktur. Kopplingen till nya bostadsområden. Hur man kan bygga större och mer i Sverige, runt om i Sveriges kommuner. Hänger intimt ihop med hur vi klarar infrastrukturfrågorna framöver. Så att vi har en positiv utveckling i svensk ekonomi. Jag skulle hävda att det är få länder som har bättre förutsättningar än Sverige att möta den här osäkra tiden och göra det på ett ganska kraftfullt sätt. Det här vill jag också säga, för att man talar ju ofta om hur kan staten eller regeringen bidra i samhällsutvecklingen. Vi hade ju en period av underskott. Nu kommer vi ha överskott hela den här mandatperioden i statens budget och den offentliga ekonomin som helhet, men framförallt i statens budget. Vilket gör att de närmaste åren kommer staten, om staten vill, kunna göra ytterligare investeringar i saker och ting som betyder mycket för våra förutsättningar att möta framtiden. Och jag menar, när vi talar jobbpolitik, jag är ju näringsminister, jag har ansvar för utgiftsområde 24 i statens budget. Det är ganska lite pengar. Det är viktiga pengar, det är Almi-stöd, det är lite Vinnova-stöd på innovationssidan och hur vi kan jobba smartare med rådgivning och lån till företag som ska växa i tidiga faser. Jätteviktig del av näringspolitiken. Men det som avgör förutsättningar för näringslivets utveckling, det är ju vad som händer i den stora ekonomin. Om vi har en bra tillväxt, ordning och reda på ekonomin, om vi har råd att göra investeringar i bostäder, infrastruktur och bredband, skulle jag säga, är helt avgörande för våra förutsättningar att hålla i tillväxten de kommande åren. De flesta städers tillväxt bromsas idag av för lite infrastruktur eller för lite bostäder. Nu ser vi en lyft här. Både på infrastruktur- och underhållssidan där vi gör större investeringar. Jag tror vi ökar nu med 50% egentligen underhållsinvesteringarna. Vi har legat efter på inte minst järnvägsunderhållet under många år. Vilket har drabbat bolag som SJ. Det vi ser nu i bostadssidan är ju att vi startade rekordmånga 63 000 nya bostäder förra året. Och antagligen kommer det vara ännu fler som startas i år. Så vi har en väldigt positiv utveckling. Största byggtakten egentligen sedan egentligen miljonprogrammets dagar. Fast vi bygger smartare idag, skulle jag hävda, än på miljonprogrammets tider. Det sista här punkten är utbildning. Jag tror att de flesta företag och sektorer jag besöker säger att vårt största tillväxthinder idag är att vi inte hittar rätt folk. Det tar längre och längre tid att hitta rätt folk. I ett läge där vi fortfarande har 7% arbetslöshet så är det ju märkligt att vi har 100 000 lediga jobb i ekonomin.
Så att jobba med utbildningspolitik strategiskt är näringspolitik i vår tid. Så klarar vi inte utbildningssatsningarna, investeringar i skola men också högre upp i yrkeshögskola, universitet och högskola och komvux, så kommer vi inte klara kompetensförsörjningen. Och sen aktiva näringspolitiken som jag sysslar med, som jag inte tänker tråka ut det med idag, annat än att gå in på innovationsområdet. Och nu knyter jag ihop säcken. Vi har satsat väldigt mycket på innovationsområdet i den här regeringen. Statsministern har lett ett innovationsråd tillsammans med näringsliv, med akademin, med arbetsmarknadens parter för att kraftsamla kring innovationsområdet. Och vi har tittat på de stora samhällsutmaningar som vi står inför som samhälle. Den åldrande befolkningen, hela klimathotet, men också åldrande befolkningen, klimathotet, digitaliseringen naturligtvis. De tre liksom megatrender som påverkar samhället över alla sektorer. Och så har vi tittat på, var kan Sverige bidra för att lösa problem här hemma som är viktiga för att behöver lösas globalt sett? Och då har vi pekat ut 5 stycken strategiska samverkansprogram för innovation. Ett av dem är nästa generations resor och transporter. För vi vet 2 saker. Vi vet att Sverige och resten av världen måste ställa om våra transportsystem till att bli smartare i framtiden. Att använda andra former av drivmedel i framtiden. Att använda resurserna smartare när vi transporterar både personer och saker i framtiden. Och det här är en jätteutmaning för Sverige och hela världen. Men det intressanta är att Sverige också är världsledande på många områden som handlar om transporter. Vi har en industri som ligger väldigt långt framme. Så om vi kan driva innovation i nästa generations resor och transporter, så kan vi både lösa samhällsproblem här hemma och skapa nästa generations exportframgångar i resten av världen. Som också står inför att hur de ska lösa sina transportbehov. Hur de ska ställa om till nya drivmedel. Eller jobba med digital teknik. För att se till att vi optimerar flöden och resurser på ett smart sätt. Här är jag glad över att SJ också är representerad i den här gruppen. Och diskuterar hur vi kan komma vidare. Dagens moderator till och med, är med i den här gruppen för att diskutera hur gör vi gemensamma prioriteringar i Sverige som tar det vidare. Det kommer kräva nya affärsmodeller, ny lagstiftning, både ändrad kultur och beteenden för att klara det här. Och det är ganska spännande. Och nu vet jag att arbetsgruppen har kommit ännu längre i sitt arbete, men i början prioriterade man ett antal olika områden. Man sa att man behöver nya lösningar för resvaneundersökningar. Som big data och data mining för att jobba med hur ska vi optimera ett transportsystem för framtiden och kunna göra rätt investeringar. Man talade om innovationsupphandling som vi nu funderar på att prioritera. Inte minst när det är underhållsdelen. Hur gör vi den smartare och mer effektivt så att vi kan få ut fullt max av våra infrastrukturinvesteringar vi har gjort. Mobilitet som en tjänst. Att inte bara tala om en resa eller en frakt utan mobilitet som en tjänst. Om Sverige kan bli först med det konceptet i stor skala så tror jag att många andra länder är intresserade av att följa efter. Och det sista naturligtvis, självkörande, delade, elektroniska fordon. Mycket av det som händer inte minst i Västsverige och Göteborg där man Volvo Cars nu under året ska testa 100 självkörande bilar i riktiga live-miljöer. Ett av de största såna här exemplen och testbäddarna i riktiga miljöer som sker globalt sett. Det finns jättemycket som händer och det som jag är glad över är att SJ och inte minst järnvägen har en nyckelroll i den här omställningen av transportsystemen inför framtiden. Och jag är väldigt stolt över som ägarminister att ni presenterar så bra resultat så att ni kan vara med och göra investeringar i framtiden och att ni ligger på, inte minst i den stora framtidsdiskussionen som också handlar om hur ska vi nu knyta ihop våra 3 stora städer i Sverige i ett modernt infrastruktur för framtiden där regeringen gärna vill se det. Men då krävs det att SJ på tårna kan vara med och bidra i det omställningsarbetet men också att vi får parlamentariskt och långsiktigt politiskt stöd i Sveriges riksdag för att ta nästa steg för att bygga nästa generations infrastruktur i Sverige. Tack ska ni ha. Tack så hjärtligt mycket för ett intressant anförande. En formulering som har tillskrivits dig och som du också är inne på nu när du pratade är att Sverige har svart bälte i strukturomvandling. Vill du säga några mer ord om det? Ja, jag tror ju inte att vi hade varit så här innovativa. Sverige rankar ju högt i nästan alla såna rankingar om innovation. Jag tror vi är 2 i världen om man tittar på de globala rankingarna.
Och det betyder att svensk näringsliv och forskningssystemet i Sverige hela tiden har lyckats producera nya saker och vi har legat långt framme. Det är till och med så att våra konsumenter, människor i Sverige, älskar nya saker. Det är först man vill testa den nya telefonen, den nya gadgeten. Min svärfar har alltid nya grejer hemma när han kommer dit. Nya elektroniska lås med koder och sådär. Han är pensionär, men han har tid. Sverige är en testmarknad, så många internationella företag vill testa sina produkter i Sverige. För de vet att i Sverige är vi väldigt framstegsoptimistiska och vill testa ny teknik. Jag tror inte det har blivit det av en slump. Det finns ett teknikintresse i Sverige, ingenjörskultur i Sverige som har gjort att drivit den här utvecklingen. Men det andra är att människor i Sverige har också känt en trygghet. Jag vill hävda att den svenska modellen med att vi har trygghet för människor som blir av med jobbet, att man både får en ekonomisk trygghet när man blir av med jobbet, men också får stöd i en utbildning för att komma vidare till nästa jobb, gör att till exempel svenska fackföreningar är öppen för frihandel. Det är väldigt få andra europeiska länder som har fackföreningar som säger att vi skyddar inte gamla jobb, men vi skyddar våra medlemmar som blir av med jobbet så att de snabbt kommer in i ett nytt jobb. Har vi inte den tryggheten i samhället, då tror jag att folket kommer att börja vända utvecklingen i ryggen och säga jag vill behålla det gamla. Och om vi ska ligga längst fram, och sen svart bälte i strukturomvandling kommer ju handla väldigt mycket om hållbarhetsfrågorna nu. Mm. Sverige är ett av de länder som ligger längst fram när det gäller hållbarhetsfrågor. Men vi har också en väldigt ambitiös målsättning nu, att vi vill att Sverige ska bli ett av världens första fossilfria välfärdsländer. Och ska vi klara den transformationen, då är det många bolag som måste göra som SJ. Att tänka igenom hela sin affärsmodell utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Och det roliga för SJ är att det ger resultat. När man lyckas än så länge med det här så ser vi att fler väljer tåget och vill göra det i framtiden också. Mm, precis. De olika statligt ägda bolagen har ju olika utmaningar på hållbarhetsområdet. Du har LKAB som ska flytta en hel stad. Mm. Eller by kanske, men det kanske de hellre vill säga stad själva. Vi har Vattenfall som ju kämpar på med energiomställning. Du har Bilprovningen till exempel som driver ett framgångsrikt arbete när det gäller mångfaldsfrågan. Inom SJ har vi ju sagt, precis som Christer också var inne på stämman tidigare, att punktlighetsarbetet är vårt absolut viktigaste hållbarhetsarbete och det är också ett av våra långsiktiga hållbarhetsmål. Hur tänker du som ägarminister på det? Nej, men vi säger åt alla statliga bolag att de måste göra sin egen hemläxa. Därför att alla statliga bolag har olika utmaningar. Så man måste titta på din egna verksamhet och fundera vilka risker och möjligheter har vi med hållbarhetsfrågorna och göra en strategisk plan utifrån det. Jag tror att det är många som hajar till att punktlighet, hur kan det vara det viktigaste hållbarhetsmålet för SJ? Man tänker kanske intuitivt inte att det skulle vara första. Men om vi tänker tillbaka till vad SJs grundläggande uppgift är, det är ju egentligen att transportera folk på ett hållbart sätt. Miljövänligt hållbart sätt också. Och då är ju punktligheten det som bromsar utvecklingen. Det som hindrar en del från att välja tåget istället för flyget eller bilen är ju risken för att tåget inte är punktligt. Att man inte kan vara säker på att komma till jobbet som man ska så. Men det jag har lärt mig också efter ägardialogen med bolagets ledning har ju också varit att vi ser ett väldigt sammanhang. När ni jobbar med punktlighet, när ni lyckas med punktlighet, så skapar det också andra positiva effekter på bolaget. Så nästan allting hänger ihop med hur man lyckas med det här arbetet internt i bolaget. Men jag vet ju att det finns andra hållbarhetsfrågor som är viktiga för SJ också. Absolut. Sjukskrivningar till exempel, som är en fråga som bolaget jobbar väldigt hårt med. Och som många bolag måste tänka till kring. Hur är man en bra arbetsgivare? Hur stöttar man folk att kunna komma tillbaka också från en längre tids sjukskrivning? De frågorna är också viktiga för ett bolag som SJ. Absolut. Ägaren har ju också förväntningar, och det gillar ju jag som hållbarhetsdirektör förstås, att de statligt ägda bolagen ska agera föredömligt. Nu kom det ett förtydligande förra året vad ägaren menar med det. Men innan det så för det är ju ett ganska vitt begrepp att agera föredömligt. Om du skulle sätta dina egna ord på det, hur tänker du kring liksom föredömligt agerande? Vad menar du med det? Jag tror man ska inte göra det så svårt. Jag tror man ska tillbaka till det jag sa från början. Det finns andra förväntningar för medborgarna på statligt ägda bolag. Det måste man ta på allvar som anställd, som ledning. Och vi som ägare, ägarrepresentanter i regeringen. För vi förvaltar det här på uppdrag av svenska folket. Och då förväntar man sig inte att det är våra bolag som ska vara indragna i stora skandaler. Eller strunta i miljöpolicys eller vad det nu kan vara. Nej, man ska tillhöra de bolag som leder utveckling och driver framåt. Sen ser marknaden väldigt olika ut.
Och det, man kan hamna i ekonomiska svårigheter som ett statligt bolag som gör att man inte har tid och råd att göra allt det man vill göra på en gång. Det är okej, okay, men man måste förstå att det finns högre förväntningar. Nu går vi vidare i de gröna hållbarhetsfrågorna med de statliga bolag och säger till statliga, vi har skickat ut ett egentligen till alla statliga bolag att nu måste alla statliga bolag fundera över hur ska vi hantera de långsiktiga hållbarhetsmålen som världen har enats om i Paris. Vad innebär det här för oss att bygga en hållbar affärsmodell kopplat till de här långsiktiga målen? Och då får alla bolag igen tänka till, vad är vårt bidrag i det här? Hur formulerar vi långsiktiga agender som är en del av affärsstrategin så mycket som möjligt så att det blir en långsiktigt hållbar affärsliv? Precis så. Och där är ju, har ju vi förmånen att vara en del av lösningen. Att faktiskt hjälpa både företag att minska miljöbelastningen på sina tjänsteresor. Det kommer vi alldeles strax prata lite mer om. Med tre representanter från organisationen som är här idag. Och också alla medborgare naturligtvis att tänka till kring sitt eget klimatavtryck och hur man transporterar sig. Är det någon som har någon fråga till Mikael? Ja, varsågod. Jag har ju lagt fram ett storstilat projekt om en uppgradering för snabbjärnväg på västra och södra stambanan, alltså Stockholm, Göteborg, Malmö. Det har ju riktats mycket tung kritik mot projektet, inte minst från den akademiska världen där man har ifrågasatt om detta är samhällsekonomiskt hållbart, vilket man ju har hävdat att det inte är. Nu verkar ju det där mer eller mindre ha lagt på is. Kanske huvudsakligen på grund av att det inte finns någon riksdagsmajoritet för närvarande för ett sådant projekt. Hur ser du på framtiden för det här projektet och vilka banor tänker du? Tack. En jättestor fråga. Egentligen är det inte mitt ansvar i regeringen, det är Anna Johansson, men jag ska svara på den då därför att det är en så pass viktig fråga för framtiden. Det vi kan se är ju att vårt järnvägsnät räcker ju inte till för de kommande decennierna. Det fanns en diskussion tidigare om att vi hade överinvesterat i järnväg. Det finns ju inga tecken på att det är rätt. Så att för att på något sätt klara både befolkningsökning men också de godstransportbehov vi har i Sverige som inte riktigt möts idag så kommer vi behöva göra nya investeringar. Vi från regeringens sida ser gärna att vi gör den här investeringen. Däremot måste vi ha ett bra underlag. De första prognoserna som kom på kostnadsbilden av investeringen hade ju ett spann på flera hundra miljarder kronor. Så kan man inte fatta beslut i riksdag och regering. Så vi måste ju få ner det här spannet så vi verkligen vet hur kostnadsbilden ser ut. För då kan man ju göra en korrekt samhällsekonomisk kalkyl av läget att göra den investeringen eller göra alternativa investeringar. Och då skulle det krävas ganska kraftfulla alternativa investeringar i befintligt järnvägsnät. De preliminära bilder jag har sett av kostnaden för det är ju inte att det är särskilt mycket billigare. Du får också rejäla störningar på den befintliga infrastrukturen. Så jag tror att man måste se det här i en helhet. Sverige kommer behöva mer investeringar. Jag tror att det vore klokt att knyta ihop våra storstadsregioner på det här sättet. Det skulle vara en helt ny utvecklingsmöjlighet för inte minst bostadsbyggande men också tillväxt i våra större städer om vi kunde göra det. Dessutom skulle det avlasta det befintliga systemet så att vi skulle kunna klara både godstrafik och regional arbetspendling på ett mycket bättre sätt i framtiden med det. Men det bygger som sagt var, vi förstår att det här är en så stor investering. Vi var ju väldigt överens om inriktningen på detta. Det är snarare så att de borgerliga i regeringsställning förut presenterade den här tanken. Men nu har en del av partierna backat från det, så vi får väl se, men jag tror att Sverige kommer inte undan att göra stora investeringar i infrastrukturen eller järnväg framöver, och då tror jag att man ska investera i det nya, inte det gamla. Jag tror att det är klart mycket smartare, inte minst utifrån ett innovation- och tillväxtpolitik. Tack så mycket för svaret. Är det någon vi har tid med en fråga till? Ja. Jag vill fråga Ostlänken. Hur långt har man kommit med projekteringen där? Och nu ska jag verkligen, det där tog jag som undantag för det var en så stor. Jag ska verkligen inte ge mig in i de olika projekten. För ni vet, det här är ju en helt egen konstform skulle jag säga. Hur man planerar de här planperioderna, hur alla objekt kommer in, att de ska värderas av ansvarig myndighet och sen blir det politiska beslut av detta. Och det är Anna Johansson som är ansvarig för det. Men det är definitivt att det är ett av projekten som ligger långt fram och som man jobbar väldigt mycket med och som har varit prioriterat i plan. Så att, men jag,
om du säger mig vad som händer i nästa steg, då är risken att jag säger något ord fel. Och så säger ni att jag säger någonting annat än Anna Johansson brukar säga. Så att jag säger exakt det som Anna Johansson brukar säga. Ja, vi släpper dig där, tror jag. Tack. På den punkten.